Moomin! Vad gräver du där för? Vi ska gå ner till stranden. Jag kommer strax. Ja, din mamma behöver visst blommor. Ja, då går jag väl då, min mamma, men jag kommer snart tillbaka. Vila dig nu, vi tar nog hand om din syster. Tack ska ni ha. Vad gör du, My? Den här snäckan kunde ju bli en fint vågkopp åt mig. Men den behöver jag ju till min blomrabatt. Är det där en blomrabatt? Ja, visst. Du ska få se så fint det blir när jag har hunnit plantera lite blommor där. Försök nu vara snäll med Muminfamiljen så att din tröttnar på dig genast. Ha, vem skulle du tröttna på mig? Alla blir trötta på dig. Det finns så många underbara dalar, men ingen lika vacker som den här. I Mumindalen är det gott att vara, och minsta lilla kryp bor gärna där. För där är skogen genomlyst av solsken, där gungar gröna löv i sommarbrun. Akta er, man vet aldrig vad man kan få sy på där nere på botten. Där lyser det av solfläckar i gräset. Och humlor surrar kring på humlors vis. Mumin, dalen är fin. Där kan man leva lycklig och fri. Där bjuder små sursor alla på bar. I dalen finns det plats för fest och gammal, och skratt och sång och lek och trolleri. För land och för äventyr och drömmar. En grotta, en äkta grotta. Och bortom havet lockar horisonten till färder långt, långt bort till fjärran strand. Där strövar morgon och där fiskar dronten, och natten stjärnor tänds allt efterhand. Titta en pär, var hittar du den? Jag vill också ha! Och fort till land, jag har gjort en stor upptäckt. Jag säger inte vad det är. Jag sa, Sniff har gjort en stor upptäckt. Nå ja, det får vi allt se. Oj, det ser ut att bli regn. Du är ju nästan färdig med rabatten, ser jag. Ja, tack vare ungarna. De har plockat snäckor åt mig. Och bron är färdig. Så fint. Pappa, jag hittade en stor pärla. Och jag en grotta. Ja, men du vågar inte gå in i den ensam. Inkrig. Det där är inte sant. Så bra att vi beslöt oss för att stanna kvar i den här dalen. Ja, den är vacker. Och du har byggt ett så fint hus åt oss. Säger du det? Menar du att vi ska bo här för alltid? Vill du inte då? Nå, du och mamma har redan sett världen, men det har inte jag. Nej, men Sniff, menar du att du har ätit färdigt? Jag går efter mera. Nå ja. Ja, det var verkligen en vacker pärla. Där fick du en fin present. Tack, lilla vän. Men jag tror det är bäst att jag bara förvarar den åt dig. Hur så? Ja, vem vet.
det kan ju hända att du snart träffar någon som du hemskt gärna vill ge den här fina pärlan åt. Aj, menar du någon flicka? Äsch, inte bryr jag mig om flickor. Vet du vad, Mumin? Jag tycker faktiskt väldigt mycket om pärlan. God afton. Jag är bisamrottan och hemlös. Inte för att det gör någonting, men ert brobygge har förstört mitt hus. För en filosof spelar det naturligtvis ingen roll om han lever eller dör, men efter den här förkylningen är det osäkert hur det ska gå med mig. Men det är förstås detsamma, som sagt var. Kära ni, jag är förskräckligt ledsen. Inte hade jag någon aning om att det bodde en filosof under bron. Kom in för all del så gör min fru i ordning en säng någonstans. Det var förstås bara ett hål jag bodde i, men jag trivdes i det. Inte så illa. Jag måste säga att jag har känt någonting underligt i luften på sista tiden. Har ni också känt det? Eller har några aningar? Tydligen inte. Kanske det är bara filosofer som känner sånt, men det rör på sig här inne faktiskt. Kryper det inte i nacken på er ibland? Känner du någonting sånt? Nej, ingenting. Och det här regnet sen. Regnet? Ja, inte vill någon av er påstå att det här är ett naturligt regn. Jag tycker inte om onaturliga regn. Regn är alltid regn. Det här är bara lite våtare än vanligt. Jag vet vad jag vet. Äntligen hade slutat regna. Nej, så hemskt. Det här är en katastrof. Bisamrotta! Vad är det? Varför är allting svart? Oroa dig inte. Vi kan inte göra någonting åt den saken. Men vad är det här? Vill du veta det? Jo. Det är sot från rymden. Från rymden? Ett dåligt tecken. Ett mycket märkligt fenomen. Bisamrottan säger att det är rymdsot. Nej, det brinner väl någonstans. Kanske det, men han lyckades i alla fall skrämma Mumintrollen med sitt prat. Blev du faktiskt rädd? Nej, inte på riktigt. Det kan ju hända att han bara var upprörd över att hans hus hade gått sönder. Säg, kan du inte försöka få honom att tala om trevliga saker eller inte säga någonting alls? Ja, det ska jag gärna göra. Han började faktiskt gå med på nerverna. Vart gick han nu? Enfaldigt. Va? Som om det hjälpte att städa. Den stora undergången är här. Inte för att det har någon betydelse. Snart går vi alla under, filosofer och andra. Alla tycks ha vaknat. Det här är himlen. Och det här är solen. Och de här småbröden är kärnor. Och den här smulan, det är jorden. Så liten är den i den stora rymden som aldrig tar slut. Någonstans tar den väl slut? Nej, den bara fortsätter. Men antagligen måste man vara filosof för att riktigt begripa att rymden, den är alldeles kolsvart och full av stora farliga kärnor. Det låter otrevligt. Nu jag är hungrig. Här. Och nästa solsystem, det får inte ens rum på ert bord. Det är där ute. Oj då, finns det många solsystem?
Det är så många att man inte kan räkna dem, och då kan ni förstå hur lite det betyder om jorden drabbas av en katastrof eller inte. Nej, hör nu, kära bisamrotta. Det där andra solsystemet bryr vi oss faktiskt inte alls om. Så där säger en som aldrig har studerat filosofi och som dessutom tror att han betyder någonting. Undra vad det är för en sorts katastrof. Jag vill då inte ha någon katastrof alls. Observatorium? Ja visst, de lär ha ett sånt någonstans i ensliga bergen. Och du menar att de vet någonting om katastrofen? Jag skulle tro det. Du förstår, de har en stor kikare som de kan titta på allting med. På stjärnor också? Ja, det kunde vara bra för oss här hemma att veta hur stora stjärnorna är. Får jag gå dit ensam? Varför inte? Jag vill komma med! Det är för långt för dig, My. Jag slår vad om att jag orkar gå mycket längre än Mumin. Du då, Sniff? Nå, jag vet inte. Jag sa du är rädd. Jo. Nej, lägg inte orden i munnen på mig. Jag är aldrig rädd. Bra, då ger vi oss iväg nu genast. Hej så länge.